Jógvan Simonsen, við erum standur á Kósabrúnni í morgun og hér nokkrar aktivitetur í morgun. Ja. Morgun nokk. Og fyrir að landa á vegin nokk. Um skipti kom leiðar dein. Nú kom dein. Ja, aftur í morgun. Fullu mann. Trekk bátar kom nei. Í 5. Ja. Hér fiskur og åter, så kommer direkt in den andra middagen. Hinner slutsjur, vacker, smarag, safé, så finner jag kaos. Du, kvar sig du landar alla badarna, tid har alla landingarna, landingarmiðstøðini, ja? Ja, vi landar allt. Ja. Och kvar fyrs och fiskrun? Ja, han fyrs upp alla börjar. Alla börjar? Ja. Ja, fyrs. Och hur ser prysrun? Ja, han är väl något lomt då. Så det känns att säga att jag forskar på husen och husprusen är väl så. Men också när långkan och brottsmannen till att det är så lite något lomt att fasta. Ja, ja. Inte svinga så näck som hittills. Nej. För att här var så badan så stör han lyssnar ut här i morgon. Ja. Så akkurat här går han har givit 25 000. 25 000? 25 000 här syskat, ja. Ja. Han alltid hever mest av dem. Til her og frem. Til tasker, ja? Nei, til en legg da størst faktisk langt og bråst. Langt og bråst. Og hva det? Det faktisk sammen til alt, men klakker jo nærkere mer av hus. Han hever noe andre, kanskje hus eller mer det. Ja. Og hinner, ja, nesten langt, akkurat det er 1200 kilo. Ja. Fykker jo ångre. Hvordan, så er det man sier, så er fiskkjøpen gaur? Ja. Hända turen på livet av fyr. Ja, det kan man känna sig. Och då alla kom in så är det sen man och morgon. Det här till tiden är inte troligt att det kan ta med ut det. Nej, inte att ta med ut det. Man börjar kanske sända mer fyr. Och så finns det att man halta långt av där kvällarna är skiljning och sånt. Hur snäck man skulle till landet så badarna? Ja. Han brukar syska 20 man skulle komma badarna. Landet 2,5 man. Ja. Ja. Tutsi, það hefði sjokkna sem fór. Það var en 12 manns ekki hann, en 40 manns að landa. Og við erum í en 12-15 innan skilja. Hvað stór parstur þess að kæpa kjósun? Altså, nú hefur kjósun kæpt allan glakk utan húsna og þegar sem við drepa skrampu, það er kannski úrfiskinn, altså kalvur og sjæðu sá var það. Men svo uppsabanna fyrir bærin der, svo vajt hún kæpa okk og það er hún kæpa nettlutons af brosk. Han har ikke hoppet så god jeg vel et listen, altså. Nei, nemlig. Rosma og Lanka kjøper nok sånn en gøte og lær. Ja. Og hvordan er utlittene på vikene? Hver det så råk alle vikene? Nei, slett ikke. Nei. Men utlittfisken vi er nok, altså. Det har vi haft tyske 20 tons som det er. Helt sånn det andre vi hantler fisker. Ja. Er det så støvet til fisken nå, eller er det svingende? Det er bedre, men det er svingende. Svingende, stadig. Ja. Det kommer nekkos hen, da det er. Det är mest månader och så hösta och frugarna. Är det inte så samskär mittlen när badarna färger ut? Alltså, tajmat har det inte ett kvar en öre? Nej. Det är ett prus nu? Ja, ja. Det är prus och skrämer och allt det här. Ja, ja. Hur snäck folk är i annars landingarmiðstøðini? Vi är cirka mittlen 12-15 in. Det är nog så fast för det när det är att göra. Annars får jag veta så 5 fasta tider. Ja. Det har alltså fallit arbete så såna där. Ja. Vart har du tagit arbete? Ja. Tack för igen. Nej.